Ge mig tålamod nu. Har du någon gång känt så? Har du någon gång sagt så? Lite som i morse när jag skulle skriva ut de här. Så stod min älskade kille där och drog lite så att allting fastnade. Fick knappt ut det. Jag bara, ja. Ge mig tålamod. Visst hamnar man där ofta. Att nu hade jag behövt så mycket mer tålamod än vad jag kanske känner att jag har. Nya testamentet har lite olika ord för både tålamod och uthållighet. Men i stort sett så finns det 2 ord som finns både som verb och substantiv. Det ena är oftast på svenskan översatt som tålamod och det andra oftast översatt som uthållighet. Men de hör ändå liksom lite ihop. Tålamod, det fokuserar lite mer på den responsen som vi ger mot det fel som begås mot oss. Lite mer mot vår respons mot personer snarare än saker, händelser, omständigheter. Lite mer liksom direkt på personer. Det handlar om att liksom vara självbehärskad. Det är motsats till vrede, motsats till hämnd. Och det är ofta associerat med nåd. Uthållighet har större fokus på vår respons till jobbiga omständigheter. Livets prövningar. Det är ett humör som inte ger vika direkt för lidande. Det är motsats till feghet och missmod. Och det är ofta associerat med hopp. Först och främst så visar Gud ett oerhört tålamod med oss människor. Ett oerhört tålamod. Vi har det tydliga exemplet i Gamla testamentet med Israels folk när Gud ledde dem ut ur Egypten. Och Gud gjorde massa under och han verkligen visar sig på många otroligt mäktiga sätt. Alla plågorna, det delade havet, maten de fick. Allting som var så påtagligt, som de såg med deras ögon, som de kunde liksom ta på, som de hade fått vara med och uppleva. Och ändå så försökte de utse en ny ledare att ta dem tillbaka till Egypten. Och Gud, han visar sitt tålamod mot detta, som det står beskrivet, detta hårdnackade folk. Dessa upproriska, motsträviga folk som bara höll på och verkade inte fatta så mycket. Gud hade en otrolig tålamod med dem. Gud som är sen till vrede och stor i nåd. Han visade stor barmhärtighet, att han inte bara förgjorde dem allihopa. Han visade otrolig nåd och barmhärtighet. Senare, när de kom in i landet och sen avvek de från Gud, och Gud skickar profet efter profet efter profet för att få dem att vända om. De verkar fatta lite. Och Gud visar tålamod i det att det står så här i Nehemja: du hade tålamod med dem i många år och förmanade dem med din ande genom profeter, men de lyssnade inte. Då gav du dem i främmande folks hand. Men du som är rik på barmhärtighet gjorde inte slut på dem, och du övergav dem inte. Gång
på gång så ville inte folket veta av Gud. Men Gud visar sån otrolig tålamod, sån otrolig barmhärtighet. Att även om han lät folket få gå igenom en läxa, så övergav han inte dem. Han förgjorde inte dem. Han hade oerhört tålamod. I Romarbrevet 2:4 så står det: eller föraktar du hans godhet, mildhet och tålamod och förstår inte att hans godhet, det är det som för dig till omvändelse. Alltså ibland när vi får gå igenom saker så kan det vara Guds godhet, Guds tålamod med oss som faktiskt vill föra oss till omvändelse, som faktiskt vill visa någonting på Gud. Paulus säger så här, 1 Timoteus 1:6, att jag mötte barmhärtighet för att Kristus Jesus skulle visa hela sitt tålamod främst mot mig och låta mig bli en förebild för dem som skulle komma till tro på honom och vinna evigt liv. Paulus säger att Gud visar hela sitt tålamod mot mig. Jag som förföljde hans folk och gjorde det ena och enda andra, Gud ville visa hela sitt tålamod. Hela sin nåd på mig. I andra Petrusbrevet 3:9 så står det att Herren dröjer inte med att uppfylla sitt löfte som en del menar. De tyckte att han dröjde. Nej, han har tålamod med er. Eftersom han inte vill att någon ska gå förlorad utan att alla ska få tid att omvända sig. Gud har sån otroligt tålamod med oss. Han ger oss tid att omvända oss. Han vill att alla ska omvända sig. Han vill att alla ska förstå vem han är. Och han ger tid. Han ger nåd. Han visar sitt tålamod. Och du vet, tålamod, det är en av andens frukter. Att ha tålamod. Att visa tålamod. Och det står också så här, Kolosserbrevet 3:12, att klä er därför som Guds utvalda, heliga och älskade. Är ni Guds utvalda, heliga och älskade? Ja, det är ni. Ni är Guds heliga, utvalda, heliga och älskade. Klä er då så. I innerlig barmhärtighet, godhet, ödmjukhet, mildhet och tålamod. Det är någonting vi kan klä på oss, aktivt göra någonting för att ta på tålamod. Uthållighet och tålamod är grundläggande begrepp när det gäller en kristen. Det är inte så lätt. Är det någon som har tappat tålamodet mot människor någon gång? Och du vet att visa tålamod, det är inte samma sak som att se mellan fingrarna. För lyssna vad det står i första Thessalonikerbrevet 5:14. Det står att vi uppmuntrar er bröder, tillrättavisa de oordentliga, uppmuntra de missmodiga, ta er an det svaga och ha tålamod med alla. Men där står det att vi ska ha tålamod med alla, men i samma mening så står det att tillrättavisa vad stod det? De oordentliga. Det är alltså inte samma sak som att vi bara ser mellan fingrarna och låtsas som ingenting. Och bara tillåter allting. Det är absolut inte samma sak. Gud tillåter inte allting. Saker och ting fick konsekvenser, men samtidigt hade han ett oerhört stort tålamod. Ja, men då försöker vi igen. Då försöker vi igen. Jag ger dig en chans till. Jag vill att du ska förstå någonting. Vi försöker igen. Men det är absolut inte samma sak
som att bara, ja men det spelar ingen roll. Men att vi ska ha tålamod med alla. Det finns en liknelse i Matteus 18. Med just tålamod. Han är kopplat till nåd. I liknelsen om den obarmhärtige tjänaren. Kan läsa det. Då gick Petrus fram och frågade Jesus: hur många gånger ska min broder försynda sig mot mig och få min förlåtelse? Upp till 7 gånger? Jesus sa till honom: jag säger det, inte 7 gånger utan 70 gånger 7 gånger. Alltså en otroligt många gånger. Väldigt många nya. Då försöker vi en gång till. Därför är himmelriket likt en kung som vill ha redovisning av sina tjänare. När han började granskningen förde man fram till honom en som var skyldig 10 000 talenter. En oerhört stor summa som är i princip omöjlig att betala tillbaka. Eftersom han inte kunde betala befallde hans herre att han och hans hustru och barn och allt vad han ägde skulle säljas och skulden betalas. Tjänaren föll ner för honom och bad: ha tålamod med mig, så ska jag betala dig allt sammans. Då förbarmade sig tjänarens herre över honom och gav honom fri och efterskänkte hans skuld. Men när tjänaren kom ut träffade han en av sina medtjänare som var skyldig honom 100 denarer. Alltså absolut inte så mycket i jämförelse. Han tog fast honom och ville strypa honom och sa: betala vad du är skyldig. Hans medtjänare föll då ner och bad honom: ha tålamod med mig, så ska jag betala dig. Men han gick inte med på det, utan gick och lät sätta honom i fängelse tills han hade betalt vad han var skyldig. När hans medtjänare såg vad som hände blev de mycket upprörda och gick och talade om allt sammans för sin herre. Då kallade hans herre honom till sig och sa: du onde tjänare, hela skulden efterskänkte jag dig därför att du bad mig. Borde inte du också då ha förbarmat dig över din medtjänare, liksom jag förbarmade mig över dig? Och i sin vrede överlämnade hans herre honom till fångvaktarna tills han hade betalt allt vad han var skyldig. Så skall också min himmelske fader göra med er, om ni inte var och en av hjärtat förlåter sin broder. En ganska stark berättelse. Med tålamod och nåd som verkligen visar på perspektivet att anledningen att jag kan visa tålamod mot någon annan är för att Gud visar sån enorm tålamod med mig. Det är därifrån vi kan få inspirationen att faktiskt ha tålamod med varandra. Att okej, då försöker vi en gång till. Även om det gör ont, även om det kostar på. Som sagt, uthållighet och tålamod, det är grundläggande begrepp för en kristen. I Jakobsbrevet 5, 7 och 8 så står det: vänta så tåligt bröder tills Herren kommer. Vänta tåligt. Se hur jordbrukaren tåligt väntar på jordens dyrbara skörd tills den får höstregn och vårregn. Var också ni tåliga och styrk era hjärtan, till Herrens ankomst är nära. Jag växte upp på ett jordbruk. Jag växte upp bonddotter som jag är. Och som jag växte upp så var bonde inget yrke. Det var en livsstil. I stil med att vara pastor, inget yrke, det är en livsstil. Och
Så är det egentligen för alla som vill tjäna Gud. Det är inget yrke, det är en livsstil. Det är inget man tar på sig 7 på morgonen och avslutar 4 på eftermiddagen eller vad det kan vara. Utan det är dygnet runt. Inte att man behöver aktivt jobba på det sättet dygnet runt och slita ut sig. Men det är inget yrke, utan det är en livsstil. Det är någonting som genomsyrar hela livet. Min pappa gick upp tidigt på morgonen, mjölkade korna, gjorde allt som skulle göras, var inne sent på kvällen. Det fick göras 7 dagar i veckan. Min pappa var vis. På söndagen så gjorde han bara det som var nödvändigt, gav maten djur, mjölkade, men sen vilade han. För kroppen behöver också vila, söka Gud. Jag är väldigt tacksam för den uppväxten, även om semester för mig innebar 1 dags utflykt på sommaren i Skåne. Jag är väldigt tacksam för den uppväxten. Jag har fått mycket gratis som man inte kan lära sig på en skola. Men jag skulle aldrig vilja bli bonde själv. Det finns så mycket som man inte bestämmer över. Man bestämmer inte över vädret. Man bestämmer inte över växterna. Man bestämmer inte över djuren. Man kan göra så gott man kan för att optimera chanserna och så vidare. Men det finns så mycket som man inte bestämmer över. Och till slut är man så beroende av Guds nåd. Man är så beroende om han låter det regna. Solen lysa. Växterna växa. Djuren mår bra. Man har inte det i sin egen hand. Utan det är i Guds hand. Det är så mycket man inte styr över. Och jag minns inte om jag har berättat den här historien för er, men det fanns en speciell händelse som fick mig att förstå så mycket. En väldigt enkel händelse egentligen. Men jag förstod en del djupa hemligheter. Det var en sommar, det är nog snart 15 år sedan tror jag. Jag och pappa skulle köra in hö. Mina bröder var utflyttade och mamma var skadad i ryggen så hon kunde inte hjälpa till. Så det var jag och pappa. Det var några åkrar långt iväg, flera kilometer iväg. Det låter inte så mycket, men ja. Det var långt iväg. Och det var jag och pappa som skulle fixa det. Regnet hänger i luften. Vi ska liksom pressa det, vi ska få det på vagn, vi ska köra det tillbaka, upp med hiss, upp på gälle, tom vagn, tillbaka. Och jag skulle fixa det där med köra vagn, hiss, tom vagn, tillbaka. Jag kör, jag lyckas kvadda hissen. Får inte upp höet vad jag har för mig. Traktorn startar inte. Regnet hänger i luften. Ge mig tålamod nu. Jag visste inte vad jag skulle göra. Så jag gick in och ringde pappa. Och pappa är och har alltid varit en väldigt lugn person. Och jag förstod djupa hemligheter där. För när jag ringde, jag ville egentligen bara gråta. Alltså det var så jobbigt tyckte jag. Alltså det kommer inte gå. Regnet hänger, nej. Men på något sätt så som bonde så behöver du ha en mentalitet av problemlösning. För det är så mycket hela tiden som du inte styr över. Och hela tiden måste du hitta en lösning till det du står inför. Det finns ingen annan utväg.
Och det är det handlar om hela tiden egentligen. Ja, nu har korna rymt, ja, nu har det hänt. Och så hittar vi en lösning. Ja, men då fixar vi detta, då löser vi detta. Och på något sätt så kommer någon granne och startar traktorn och pappa fixar hissen och till och med så regnade det inte innan vi hade fått in det. Men jag som egentligen bara ville sluta förstod att så funkar det inte. Utan vi fortsätter. Och vi hittar lösningar. Och det finns lösningar. Till allt. Kanske inte alltid som vi tänker, men det finns alltid lösningar. Och det här lärde mig någonting bara inte om att vara bonde, som jag ändå inte har tänkt att bli. Utan det lärde mig någonting om ledarskap. Och det lärde mig någonting bara allmänt att vara en Guds tjänare. Den uthålligheten och att bara fortsätta kämpa. Det finns så mycket som är utanför vår kontroll. Och det gäller att inte tappa modet och gå under omständigheterna. Att vi inte blir missmodiga. Och nej. För när man väl blir missmodiga, men då går luften ur en och då, nej. Då är ingenting roligt längre. Att uthållighet, det var motsatsen till missmod. Det betyder inte att omständigheterna alltid är bra. Men att jag är över det, jag hamnar inte under det. Vi vill så gärna ha kontroll på allting och kunna styra våra omständigheter. Men det kan vi inte. Inte någonstans. I Hebreerbrevet 10:36 så står det att ni behöver uthållighet för att göra Guds vilja. Just den här uthålligheten. Men när det inte går som jag har tänkt, när det inte går som jag vill, när det bara behöver vi uthållighet från Gud. För det finns lösningar. Det finns lösningar genom allt. Jakob 1:3 säger att ni vet ju att när er tro sätts på prov så gör prövningen er uthålliga. Paulus säger i Timoteusbrevet 1:8 att skäms alltså inte för vittnesbördet om vår Herre, och inte heller för mig, hans fånge, utan bär också du ditt lidande för evangelium efter den kraft som Gud ger. Är det inte bara tal om att vi ska vara uthålliga med de omständigheter som är, utan här uppmanar Paulus Timoteus att bär du också ditt lidande för evangeliet. Lite senare säger han, lid du också som en god Kristi Jesus soldat. Vadå lida? Paulus uppmanar oss att lida för evangeliet. Inte bara lida, jag har ont i tån, lida. Eller lida för allt möjligt, utan just lida för evangeliet. Vadå, har inte Jesus lidit i vårt ställe? Tog inte han allt på korset för oss? Jo, allting är betalt. Det är fullbordat, det är färdigt. Vi behöver inte lida korsfästelsen på det sättet. Men spridandet av evangeliet har också ett lidande med sig. Det kostar ett pris. Att vara uthålliga kostar ett pris.
Mose i Hebreerbrevet 11. Så står det att han valde att hellre bli illa behandlad tillsammans med Guds folk än att en kort tid leva i syndig njutning. Han räknade Kristi smälek som en större rikedom än Egyptens alla skatter. Han valde att hellre bli illa behandlad för Guds sak än någonting annat. Han såg det där mycket mer värt. Mycket mer värt. Första Petrusbrevet 4. Första Petrusbrevet 4, vers 12 framåt. Mina älskade, var inte förvånade över den eld som ni måste gå igenom till er prövning, som om det hände er något oväntat. Alltså, det finns någonting att vänta av jobbigheter. Att budskapet här, det handlar inte bara om framgångar och att livet blir lätt och allting på det sättet, utan det står att var inte förvånade över den eld som ni måste gå igenom till er prövning, som om det hände något oväntat. Nej, gläd er ju mer ni delar Kristi lidande. Alltså att inte ta på sig det här lidandet och gå under det liksom, och låta det regera över en. Utan om vi får lida för honom, så uppmanar Petrus menar jag, att glädja oss för att vi får göra det. Då ska ni också jubla och vara glada när han uppenbarar sig i sin härlighet. Saliga är ni om ni hånas för Kristi namns skull, till härlighetens ande, Guds ande, vilar över er. Men ingen av er ska lida för att han är en mördare eller tjuv eller förbrytare eller förskingrare. Så det är inte därför vi ska lida för att vi har varit dumma. Det är inte det Bibeln uppmanar oss till. Men om någon får lida för att han är kristen, ska han inte skämmas, utan prisa Gud för namnet. Till tiden är inne för domen, och den börjar med Guds hus. Men om den börjar med oss, vad ska då slutet bli för dem som inte lyder Guds evangelium? Om den rättfärdige med knapp nöd blir frälst, vad blir det då av den ogudaktige och syndaren? Därför ska de som efter Guds vilja får lida anförtro sina själar åt sin trofaste skapare, under det att de gör vad som är gott. Det finns de i vår värld som verkligen får smaka på det här. De av våra bröder och systrar som på ett mycket mer bokstavligt sätt än vad vi får i denna delen av världen får utstå för att de är kristna. De behöver all uppmuntran och all förbön för att kunna göra det. Men Petrus uppmanar oss, bli inte förvånade om ni blir prövade, som någonting oväntat hände. Utan lid ni också för evangelium, för spridningen. Låt det kosta någonting. Du vet, Paulus och gänget, de var med om skeppsbrott och de blev slagna, de satt i fängelse och allt vad de nu gick igenom. Profeterna i Gamla testamentet, vad de fick utstå för Guds sak. Var du också med och dela det?
Håll ut när du blir prövad. Om det är i skolan, om det är på jobbet, om det är som församling. Låt oss inte gå under det, utan låt oss i det resa oss och be till Gud att han ska visa sin kraft genom det. Ni vet, när de första kristna blev förföljda så började de inte klaga hos Gud. Utan det de gjorde var att de bad Gud, visa din kraft genom detta. Visa din kraft. Och vad gjorde Gud? Han visade sin kraft. Vi behöver nog ryckas bort från vår bekvämlighet och vårt klagande. Så att vi inte blir som Egyptens folk som bara klagade hela tiden. Gud, jag har inte pizza. Jag har manna. Gud, jag börjar bli trött. Jag har gått så länge nu. Är vi inte framme snart? Kan vi inte få sitta ner? Låt oss inte bli ett sånt folk. Bara klagar. Nej Gud, nu är det ett bönemöte till. Jag har precis varit på ett. Gud, var någon som tittar konstigt på mig. Som tittar ner på mig för att jag var kristen. Gud, vi fick inte några pengar. Vi stod upp för ditt ord. Låt oss inte bli ett folk som klagar hos Gud. Utan låt oss bli ett folk som ju hårdare trycket blir, ju närmare kärnan drar vi. Amen. Tillsammans drar vi till kärnan. Där finns det kraft att hämta. Ni vet, det står att Mose, Gud välsigne Mose, kära till vad han också fick utstå. Och man kan undra, Mose, hur pallade du? Det brevet säger att därför att han liksom såg den osynliga, härdade han ut. Därför att han liksom drog till kärnan och såg någonting. Det var inte det världsliga med farao och allting. Det han såg, nej. Han såg någonting annat. Och för att han liksom såg den osynliga så härdade han ut. Så orkade, så fick han ny kraft när han inte hade någon kraft. Hebreerbrevet 12. När vi alltså har en så stor sky av vittnen omkring oss, låt oss då lägga bort allt som tynger, särskilt synden som snärjer oss så hårt, och löpa uthålligt i det lopp som vi har framför oss. Och låt oss ha blicken fäst vid Jesus, trons upphovsman och fullkomnare, som istället för den glädje som låg framför honom utstod korsets lidande utan att bry sig om skammen, och som nu sitter på högra sidan om Guds tron. Tänk på honom som måste uthärda sådan fiendeskap från syndare, annars tröttnar ni och tappar modet. När vi inte drar till kärnan när det händer någonting jobbigt, tappar vi modet. När vi inte ser på Jesus i allt det jobbiga som vi möter, eller de jobbiga människorna vi möter. Oss själva alltså. När vi inte drar till kärnan, när vi inte drar till Jesus, då smäller vi av mest hela tiden. Eller då orkar vi inte. Då blir vi missmodiga. Vi behöver Guds uthållighet, vi behöver hans tålamod för att göra hans vilja. Det är inte bara hur vi börjar loppet som räknas, utan vi behöver hålla ut ända fram till mål. Du har säkert också blivit missmodig och tappat modet. Eller att kasta in handdukar. Tänkt att men det gör ingen skillnad.
Gör inte det, kasta inte in handduken. Så fort du känner det, så fort du känner att missmod kommer. Så fort du känner att jag orkar inte mer. Dra till kärnan. Be. Sjung lovsång. Kom till bönemötena. Dra till kärnan. Ge om kraften. Gud får visa sin kraft igenom det. Paulus sa att i min svaghet är Guds kraft som störst. Om vi vill se Guds kraft så behöver vi också vara okej med våra svagheter. Om du känner att jag har inget tålamod, jag har ingen uthållighet, jag orkar inte, missa inte nästa lördag. När Arken-gänget kommer. Utan anmäl dig till det. Och ha blicken fäst på Jesus, vad du än går igenom. Vad det än är. Släpp inte blicken från honom. Se inte på omständigheterna. Låt dig inte falla under det. Utan be till Gud. Att hans kraft får visa sig stor och stark igen. Gud är med dig. Hans nåd är det att han är med dig. Han kommer aldrig att överge dig.